Varför Sverige behöver en ny utrikespolitik. Det är dags för Sverige att bryta med kolonialtidens geopolitiska maktbalans. Svensk utrikespolitik är varken självständig eller neutral. Vårt engagemang att vara en del av en ockupationsarmé i Afghanistan ger en tydlig bild av den katastrofala utrikespolitiken. En fortsatt eller förstärkt svensk insats i detta pågående krig som förespråkas av regeringsalliansen på bland annat DN Debatt den 2 augusti är rent dårskap och en fälla. Den NATO-ledda alliansen är i Afghanistan av två aldrig nämnda egentligen geopolitiska skäl. Dels för narkotikahandel, det vill säga att skydda opiumodlingen och heroinhandeln åt den moderna brittiska imperiet, dels för att använda drogfinansierad terrorism i till exempel Kaukasus och Centralasien mot Ryssland, västra Kina och Indien, för att hålla dessa länder borta från samarbete med USA och kontinentaleuropa och hindra fredligt samarbete för att lösa sådan kris som den iranska kärnkraftsfrågan. Detta är brittisk sönder- och härskarpolitik som utövas av den moderna formen av den brittiska imperiet, och Sverige borde inte delta i detta spel. Under de 20 åren som gått sedan amerikanska och brittiska trupper invaderat Afghanistan har landet blivit världens största opiumproducent och heroinexportör. Afghanistan odlar nu mer än 90% av världens opium. Sedan de brittiska styrkorna tog över Helmand-provinsen i södra delen av landet har denna region blivit världens främsta producent av opium. Det brittiska imperiet kännetecknas än idag av sin kontroll av världens penningsutgivning och därigenom också världshandeln, inklusive knarkhandeln. Det är emellertid inte det brittiska folket och England som nation man avser när man talar om det brittiska imperiet, utan snarare London och dess skatteparadissystem som centrum för världens finansiella transaktioner av rent spekulativ intresse. Det är detta finanssystem som nu är i sitt sista stadium innan det upplöses. Ingenting kan rädda det. Bara krig och kaos och en ny mörk tidsålder kommer att dominera planeten om den nuvarande politiken tillåts fortsätta på sin kurs de närmaste månaderna. Ska det svenska folket bara passivt sitta stilla och låta denna destruktiva utrikespolitik fortsätta med sina långa, självförstörande krig ändå in i graven? Vi tycker inte det. Alternativ till en sådan tragedi är att Sverige ansluter sig till den nu framväxande alliansen av världens 4 stora makter: USA, Kina, Ryssland och Indien, i ett nytt fyrmaktssamarbete som Lyndon LaRouche tagit initiativ till. Då ansluter vi oss till ett system av fasta växelkurs mellan självständiga nationsstater som själva reglerar och kontrollerar sina krediter och pengar för att bygga riktig infrastruktur för samverkan mellan de deltagande länderna. Detta var den stora amerikanska presidenten Franklin D. Roosevelts vision för tiden efter andra världskriget. Det skulle bli slut på den koloniala utplundring av de mindre utvecklade länderna. Han vill använda amerikansk teknik och innovationsande tillsammans med valutasystem där ingen valutas värde, lokala valutor såväl som reservvalutor, skulle kunna manipuleras så att mindre utvecklade länder skulle tvingas att sälja billigt och köpa dyrt under det brittiska imperiets dominans. Tyvärr dog Roosevelt för tidigt. För att förverkliga sin vision, och den nya amerikanska president Harry Truman var en total sympatisör
och anhängare till Winston Churchill och det brittiska systemet. Det enda amerikanska president efter andra världskriget som utmanade det brittiska imperiets system att härska genom att dra in sina konkurrenter i utdragna krig var John Kennedy, som betalade med sitt liv. Kennedy mördades för sitt motstånd mot att den amerikanska militären skulle dras in i det begynnande Vietnamkriget. Så det som det svenska folket har att välja på i detta val är möjligheten till en ny utrikespolitik baserad på LaRouches idé om samverkan mellan helt självständiga och suveräna nationsstater och att delta i och försvara projekten för att bygga de eurasiska landbroarna och i USA, NOAPA, för att skapa den infrastruktur världen behöver, eller fortsätter att passivt följa med i den nuvarande förljugna och manipulativ politiken till en rent helvete. Genom EAP har du en verklig val att stödja en utrikespolitik där Sverige arbetar efter idén att skapa fred genom ekonomisk utveckling och för att uppnå mänsklighetens gemensamma mål. Du kan välja en politik som skapar framtidshopp för de kommande generationer, de kommande 50 till 100 år. Det är det bästa chans du har.